Nu har vi kommit till lite egna låtar. Kul va? Jag har ju sett fram emot hela kvällen. Nu ska vi ta... Vänta, jag har presenterat alla. De har jag. Det här är den första låten som jag släppte i år. Den första singeln. Och den, är det någon som vet vad den hette? Den första låten jag släppte efter att jag vann. Någon? Jag tyckte jag hörde What Happened to Us. Det var ingen som sa det, men jag sa det. What Happened to Us? Den har ni hört, eller hur? Ja. Ni som inte hört den, ni får höra den nu.